Hej och välkomna och skoj att se att det är så många som har kommit hit idag. Jag tänkte presentera Gabater. Om vi fortsätter så ser ni här att vi är fortfarande 2017. Och det var senast som jag gav en presentation till aktieägare. Och det är ju då hög tid att uppdatera det. Och jag tänkte faktiskt börja med att prata om vad har hänt sen december 2017, när jag var här senast. Och då är det ett antal olika saker. Nu ska vi se, detta ser lite lustigt ut här, hur det är formaterat. För det första, förra veckan, nu ska vi se, det är April 23 today, va? Men förra veckan, det är den 16 april, så blev vi listade på Nasdaq First North. Och tidigare var vi på Aktietorget. Anledningen till att vi bytt lista är att jag har fått väldigt många propåer från internationella handlare och investerare som gärna vill se det här pappret i sina listor. Och att man testar handel i sina handelssystem. Så det är ju då internationellt på det viset. Annars, vad pågår just nu? Det är då Safety Toxicology Program i olika djur. Och idag möss är det frågan om här. Så vi är färdiga med det och håller på med utvärdering. I hundar så startar vi den 10 april. Och det är ongoing. Och allt det här så långt har fungerar väl. Det är det jag kan rapportera som uppdatering kring detta. Detta är någonting som är pågående arbete hela tiden. Att fylla i olika dokument kring då en clinical trial application. För vad är syftet med allt det här förberedande arbetet? Det är ju naturligtvis att komma in i klinisk fas 1. Och som det är just nu så siktar vi på andra halvan av 2018. Jag vill inte vara mer specifik än så. Dessutom så samarbetar vi då med, vi har ju då producerat substans som är väldigt hållbar, men vi kommer då att vi håller på då med arbete kring att utveckla och fylla kapslar för oral administration i människa. Så att detta är ett samarbete som är också ongoing nu, va? Och detta vet jag inte varför det har hamnat där uppe. Det är någon formatering från Mac till PC på något sätt. Men mängden material är då fullt tillräckligt för hela fas 1 och även då kind of proof of concept studier som vi tänkt genomföra. Preklinisk arbete som pågår just nu. Vi har två stycken som vi då bedömer högt värde substanser som vi identifierat in vitro. Och vi har då planerat in vivo proof of concept studier med de här substanserna. Och vi fortsätter då utvärdera ett större antal nya substanser i de två patentfamiljer som där vi har exklusivitet. På patentsidan så undersöker vi och fortsätter att skicka in också patent som rör produktion, formulering och tillämpningar där vi ser en specialiserade tillämpningar. Gärna en fråga. Borde ställa in skärpan på? Jag vet inte. Är det någon som är tekniskt bevandrad här kring detta? Så, fortsätter med den här presentationen som vi då ger icke-konfidentiellt till olika parter som vi träffar. Molekylen som vi arbetar med, den då samarbetar med GABA-A-recepten. Den är då schematiskt skissad här som en kanal, en jonkanal för klorjoner. Och den här grejen är då en del av ett cellmembran som omsluter cellen. Och detta är då ett hål in i cellen som styrs av ett antal olika proteiner här. Och beroende på hur man samarbetar med dessa då med molekyler så kan man då styra den här funktionen.
Och den funktionen är då väldigt viktig för många funktioner i hjärnan. GABA-receptorerna är de vanligaste receptorerna i hjärnan. Och vad har vi sett då för typ av egenskaper? Vi har sett det är då en små molekyl som vi arbetar med. Vi har lyckats då tillverka denna och vi har då skyddat den via, vad ska man säga, composition of matter typ av patent. Vi har en hög effektivitet vad gäller då antipsykotisk effekt, vilket är då våran target när det gäller GT002. Vi har en väldigt hög selektivitet. Vi har tittat på olika typer av andra receptorer och vägar i hjärnan. Och vi ser då att det är väldigt lite, vad ska man säga, korsutbyte i dessa. Dessutom så har vi då andra intressanta effekter. Att vi har då ökat, detta är ju då i råttor och möss. Att vi har ökat då kognition, social interaction, alltså hur de socialt interagerar. Att man förbättrar det, till exempel att två stycken aggressiva råttor plötsligt blir manliga råttor, male rats, blir vänner. Vilket är då unheard of i de flesta sammanhang. Ganska intressant. Dessutom har vi sett då upprepat bevis på att vi kan förbättra minnet även hos friska och icke av sjukdom då tyngda möss och råttor. Hur arbetar vi? Så då ser vi kliniska studier är då beräknat att vi ska börja under 2018. Vi arbetar då genom outsourcing framförallt med ett stort antal olika institut och bolag i olika länder. Som ni ser många i Sverige men även i Holland, Tyskland, Schweiz, Polen och i Finland då framförallt när vi kommer till den kliniska delen, fas 1, så kommer vi att genomföra det i Finland. Här ser vi då att vi kommer att ligga faktiskt en bra bit under den här nivån. Faktiskt neråt 0,1 milligram per kilogram. Väldigt låg dosering för effektivitet i detta som är helt outstanding. Samtidigt då att det är låg toxicity på de låga nivåerna men på höga nivåer så har vi då naturligtvis en effekt som på samma sätt som andra befintliga läkemedel. Vad vi håller på med nu är då GLP-tox, Good Laboratory Practice, är det en förkortning för, och det är för Clinical Trial Application, en klinisk ansökan om att påbörja studier i människa, fas 1. Vi tittar då på olika typer av biologiska effekter fortsatt och sidoeffekter med mera, undersöka de här väldigt noggrant. Det är ett stort antal studier som ingår i det här paketet kring GLP-tox och som pågår just nu. Det här GMP, Good Manufacturing Practice, där har vi en leverantör och det är gjort. API Manufacturing, det är då alltså själva drogsubstansen, hur den ska ges i form av kapslar som jag nämnde tidigare. Och det är pågående. Klinisk fas 1, SAD, kommer vi förhoppningsvis om allting går väl att få tillstånd att påbörja under året. Det krävs då tillstånd ifrån läkemedelsmyndigheter för att få lov till detta. Så att det är ju med deras goda medgivande. Här tittar vi då på, vi har gjort en beräkning, vi tittar på försäljning av den här substansen i någon slags peak-nivå. Detta kan ju då, om vi utsträcker det här i tid, detta beror då på patentskydd som vi har just idag, så ser man då att peak sales är 2029. Kan vi då lyckas utsträcka detta länge så kan det mycket möjligt vara att både peak sales kan bli högre och att man kan ha den vid ett senare tidpunkt. Jag tänkte inte kommentera så mycket, men vi har gjort en jämförelse med ett antal befintliga preparat på marknaden som vi har här.
Och vissa, vad ska man säga, antaganden om försäljning och pris i behandling per år och patient. Varför arbetar vi med detta just nu? Det finns ju stort intresse för nya mediciner inom det här området för att minska biverkningar, men också att ersätta tidigare generationer av läkemedel. Och naturligtvis är biverkningar då en oerhört viktig del, annars finns det ingen anledning att ersätta fungerande läkemedel. Så att du måste, nya läkemedel måste både fungera bättre eller på andra sätt än befintliga. Det kan ju vara att man adresserar andra funktioner. Men också naturligtvis så tolereras ju inte då allt för kraftfulla biverkningar som i äldre läkemedel, därför att de har sina funktioner och de har sin användning. Och det är ju inte säkert att vi kommer att ersätta dem, därför att det finns eventuellt alltid användning för tidigare läkemedel även i framtiden. Men vi hoppas att vi kan adressera andra funktioner och att vi faktiskt kan göra någonting som är, kan hjälpa patienter med psykiatrisk sjukdom. Här har vi ett antal då exempel på befintliga läkemedel eller under utveckling. Ni ser fas 3, fas 3, fas 3, så de är ju ganska nära att bli godkända. Sen samtidigt så ser vi att det är ett antal storsäljande läkemedel där patent har gått ut. Så att vi har gjort en analys av hur ser konkurrensen ut och vad är det vi har att konkurrera med, både i befintliga läkemedel godkända såväl som uppkommande läkemedel. Och framförallt så har vi tittat på vad är target. Vi ser ju ingen GABA-receptor bland de här opioid receptor, delta 2, och här har vi då serotoninreceptor. Det är annorlunda vägar än de där vi utvecklade läkemedel. Och vi ser inte en direkt konkurrens på det viset. Naturligtvis kan det ju då vara konkurrerande i funktion. Så igen, exempel i nutid. Varför håller vi på med detta? Det har varit en del nya affärer inom detta område. 18 december 2017. Boehringer Ingelheim gör då en total värdestil. Det är då en upfront på 25 miljoner euro. Men vid senare betalningar om allting går väl. Och detta är ju då att de ligger i fas, de har genomfört fas 1b. Och de resultaten ligger till grund för den här affären. Och som sagt, vi startar i fas 1 här under hösten. Pfizer har köpt ett antal tillgångar ifrån, Biogen har köpt ett antal tillgångar ifrån Pfizer. Och där igen, framförallt inom det här området. Så att det finns mycket intresse i det här, inom det här området att förvärva och utveckla nya mediciner. Så, var ligger vi nu? Vi har då utvecklat det här programmet till slutet av den prekliniska och vi står på randen av att gå in i fas 1. Och vad gör vi? Jo, vi arbetar ju då med våra medicinska kontakter och vi har då rekryterat en principal investigator, alltså en psykiatriker som då arbetar med patienter och nya studier i tidiga faser. Vi är också då en underleverantör inom safety studier som är då i friska frivilliga i fas 1, till att börja med i fas 1a. Naturligtvis har vi, ju mer studier vi har, desto starkare möjligheter har vi att förhandla en position gentemot befintliga läkemedelsbolag, vilket vi ser som våra kunder i första hand, inte kanske i patienten. Även om patienter är då i slutkund naturligtvis. Vi kommer då att utveckla ett antal nya tillgångar exemplifierat av detta. De är fortfarande i discovery och clinical.
selection, att vi då försöker hitta olika kandidater inom detta området att utveckla vidare inom preklinik efter att vi tagit den här substansen till fas 1 eller klinisk fas. Så söker vi då för värde för befintliga aktieägare naturligtvis en högre värde på bolaget, därför att vi kommer närmare en eventuell affärssituation, närmare kunderna, det vill säga läkemedelsbolag. Och vi söker då olika möjligheter till licensiering eller någon typ av partnerskap, affär. Och har vi då fler tillgångar så är det klart att det här bolaget har en möjlighet att värderas till en högre värdering. Så vi är ett team då, jag har inte presenterat dem idag, men både som arbetar i bolaget och i styrelsen som har en hel del bakgrund inom det här området. Vi har gjort ett antal då public offerings under tiden här, och det är för att vi ska kunna genomföra den typen av utveckling som vi håller på med. Vi ser idag förhoppningsvis åtminstone vårt huvudprogram som är oerhört starkt. Och här ser vi då att vi är då listade April 16th på First North Nasdaq, vilket jag tror är viktigt för att få attrahera en internationell ägarskara. Här är då olika nyheter, och vi kommer ju inte att gå ut med några nyheter kring detta förrän vi faktiskt har final talks. Second species, vilket är då i hund. Och då tar vi en samlat grepp på detta. Till skillnad mot vad vi har gjort tidigare, där man då har gjort kanske startat en typ av tox-studie och sen har fått gå tillbaks. Nu har vi kommit längre än vad vi någonsin har gjort tidigare. Men vi kommer att vänta tills vi har hela fulla paketet på bordet och presentera det samtidigt. Sen kommer vi då fila en sån här, givet att vi kommer så långt, och sen får vi se vad utfallet av det om vi får den approved eller inte. Det är mycket möjligt att de säger nej och de skickar oss tillbaka så att vi ska göra vissa andra typer av studier för att följa upp här. Så att det beror helt och hållet på hur starkt det här paketet är som vi kan leverera till en clinical trial application. Men planen som vi har är att vi ska kunna starta det här under hösten 2018. Jag tackar för mig. Så öppen för frågor.